Hej! Så jag tänkte att jag streamar lite idag. Och jag streamar lite Sims 3. För jag fick en idé om... Alltså så här, det är en idé till en serie. Men jag är inte säker på att jag kommer göra en serie. Som ni eventuellt vet så har jag haft lite så här utmattning och såna här grejer. Och jag har ju min primära serie som heter Annikas liv. Och jag vill verkligen inte, alltså om jag måste prioritera bort någonting så prioriterar jag inte bort den, så av mina serier. Men kolla, årstiden! Det knäppa var att det enda expansionspaketet som jag äger, som jag inte har installerat, eller, liksom, eller som jag inte hade registrerat i Origin, var Sims 3 årstider, så jag var faktiskt tvungen att hämta fram paketet och registrera det. Lite knäppt. Alltså, folk gnäller på laddningstider i Sims 4, men jag startade det här spelet igår, eller jag installerade Sims 3 igår. Och jag har lärt mig att jag kommer ihåg nu att den där snurrsymbolen, gud hur många gånger man har sett den liksom. I alla fall så skapade jag mig en liten familj som heter familjen Mörk, som är en bondfamilj. Åh, oh, just det här. Hitta platta bänk. Vadå platta bänk? Där. Jag hade glömt bort det här också. Det är, alltså, ja, det finns loading screens, men de är aktiva. Oj, vilka mycket poäng jag fick. Det finns nya fantastiska tomter tillgängliga. Vill du ha en genomgång av placering av följande tomter i ditt kvarter, festivalområde? Okej. Okay. Vill du spara? Nej. Varför skulle jag vilja spara när jag precis kom in? Den här världen! Kolla den här världen! Jag letade egentligen efter en tom värld. För, vad sjutton ska jag sitta den här då? Här borta, ska vi ha en festival här? Nej. Eller jo. Okej, det får vara en festival här då. För jag orkar inte sätta ut en ny tomt nu, för jag kommer inte ihåg hur man gör ens. Jo, jag letade egentligen efter en tom värld. För att för evigheter sedan så skapade jag en Sims 3-utmaning som heter Nybyggarutmaningen. Och det var den jag tänkte länka till i beskrivningen, och det gjorde jag inte. Men jag kommer göra det sen. Oj, är det här en festival? Men förlåt, men det ser ju så skittråkigt ut. Är det här verkligen, alltså, är det va? Va? Ja. Så här kanske man ska göra. Jo, jag tänkte köra den, men så hittade jag den här världen och den var så himla mysig och fin. Ja, men det här blir väl bra va? Jo, det blir jättefint. Så stranden där. Acceptera. Årstidernas festivalområde har lagts till i din värld. Festivalerna ändras med årstiderna, så kom tillbaka under hela året för att pröva på roliga aktiviteter. Okej. Okay. Vill du spara din stad? Men sluta nu! ja, så då tänkte jag så här att alltså nybyggarutmaningen, då ska man ta bort allt från världen. Det ska helst inte finnas vägar, broar, alltså någon form av bebyggelse överhuvudtaget, utan det är liksom en familj som får en tomt och de bor liksom i ödemarken och de ska skapa ett samhälle liksom. Och sen efter viss tid så får man göra vissa saker, jag kommer inte ihåg, men jag satt upp regler. Men den är rätt trälig och tar rätt lång tid, så när jag hittar den här världen så kommer jag på att nej, jag ska göra en... grundidén är egentligen så här, bonde söker fru. Men den här mannen här, Kasper Mörk, han har ju redan en fru som heter Evelina Mörk. Men de har en son som heter Alvar Mörk. Så han kommer ta över deras gård en vacker dag. Och då kommer han vilja gifta sig efter ett tag, kanske... Något sånt där, och då går det ut på att han ska gifta sig. Vad är det här för något?
Väderstenen. Jaha, okej. Men ja, vi vet att vi kan... Vad är det här? Jag kommer alltså inte ihåg att spela Sims 3. Så det är fint. Ja, okej. Här uppe fanns det en stor tom tomt. Som jag kunde sätta festivalen på alldeles nyss. Och den hade jag tänkt att de skulle bo på. Men de hade inte råd med den tomten. Så jag antar att de får börja här. I sin lilla stuga. Och ja. Alltså då, nu kommer jag inte ihåg om man kan köpa, vad heter det, frön. Men Kasper här, han är i alla fall teknikfobiker. Hur kan man se hans personlighet här? Han är teknofob. Han tycker inte att det är kul att titta på tv. Din sim är rädd för att använda datorer. Din sim har förmågan att sabotera teknik. Så han kommer att gå in och ta sönder den där tvn säkert. Jag vet inte. Han är händig i alla fall. För jag tänkte så här, om man är bonde då måste man kunna laga sin traktor. Såklart. Han är familjeinriktad. Så din sims interaktioner med familjemedlemmar får bättre resultat. Utropstecken. Din sim är bättre på att lära småbarn grundläggande saker i livet. Som hur man går. Ja, men nu hade jag bara tänkt att de skulle ha ett barn. Du kan förvänta dig att din sim vill ha barn och barnbarn. Okej. Som sagt. Din sim, djurälskare är han också. Din sim bygger upp relationer med katter, hundar och hästar snabbare. Ja, och jag har tänkt så här. Eftersom jag saknar husdjur så mycket. Så... Och det är så långt kvar till 10 oktober när katter och hundar kommer. Så måste de ha minst en katt, en hund och en häst. Ja. Minst. Och sen så, alltså jag kommer inte ihåg, men jag är ganska säker på att jag har kunnat haft så här, vad heter de? Kor. Alltså ibland så är det liksom lite scary hur min... Hur min hjärna bara glömmer bort djur. Alltså, eller ord menar jag. Som har funnits. Alltså så här. Jag är liksom uppvuxen på landet. Min morfar och mormor hade en bondgård med 18 kor. Jag vet vad ko heter. Det är ett enkelt ord också. Det är bara 2 bokstäver. Anyways, bara för att någonting är kort. Det är inte lätt att komma ihåg. Gröna fingrar. Din sim lär sig trädgårdsarbetefärdigheten mycket snabbare än andra simmar. Din sims naturliga skicklighet får växter att oftare ge skördbara grödor av högre kvalitet. Din sim kan... Men sluta, jag håller på och läser. Din sim kan prata med växterna i sin trädgård. Med tillräcklig kunskap inom trädgårdsarbete kan din sim återuppliva döda trädgårdsplantor. Just det, jag kanske skulle ta och skicka en liten... tweet eller någonting om att jag streamar. Nu gör vi det. Jag tror ni hör mig, även fast jag har gjort det. För att jag har inte listat ut alla inställningar. Så att ni hör mig säkert. Nu ska vi se. Twitter finns på twitter.com. Jag vet det. Nej men fast man kan ju... Oh, det finns ju en dela nu. Det här. Så varför tar den gamla titeln? Det var konstigt. Så ja, nu är jag tillbaka i alla fall. Så där. Så ja, just det. Så han vill ju plantera en massa grejer. För att han är ju en bonde. Så vi ska ju ta och leta efter frön. Men vi kanske får playa. Oj. Vad är det för musik nu då? Tjoho. Och här händer det grejer också. Omedelbart. Dina omfattande kunskaper om The Sims 3 som du visade upp under den senaste... Landningen har gett din familj 10 poäng i livslång lycka och det har fördelats jämnt mellan alla dina familjemedlemmar. Ja men kära någon, jag hittade en jävla platta på en bänk. Ja, förlåt förresten i förväg om jag svär, för att jag brukar försöka editera bort sånt. Men det här är en stream. Och jag brukar också, jag tror inte jag svär så mycket, förutom när jag är frustrerad. Då svär jag lite sådär. Ja, jag tycker inte att svordomar är någonting att bråka om. Men jag vet att många andra tycker det. Så jag brukar försöka respektera det. Alltså, hur hittar man frön? Alltså, är det så här att det tar ett tag innan någon spånar kanske? I så fall får vi... Oha, nu sätter jag dig och läser en bok du. Vad läser du för någonting?
Plan 8 från Lunar Lakes. Åh, har ni sett? Plan 9 from Outer Space. It's en horribel film. Var fick du boken ifrån? Har ni en bokhylla eller? Ja, här. Jag tänkte han kan väl läsa om trädgårdsarbete eller någonting. Öppna bokhyllan. Blåaktiga ägg med pastrami. What is this? Ja, just det. Hans fru Evelina Mörk då. Hon är minsann en särdeles trevlig person. Hon... Om jag glömmer vad jag pratar om och ni är väldigt intresserade av fortsättningen, skriv i chatten så att jag, alltså, för att jag är lite vimsig. Så. Lär sig färdigheten matlagning. Ja, men det kan du väl göra. Ta en lektion i färdigheten matlagning. Ja, visst. Hon är bra på att laga mat. För jag tänkte så här, hon kommer ju vara så här bondmora. Just det, i den här liksom utmaningen så får man inte ha något jobb. Vänta. Man kanske kan så här, vad heter det? Registrera sig som bonde på stadshuset eller någonting. Kan man det? Ett sånt jobb kan man väl ha. Då kanske man får lite hjälp på traven på något sätt. Det måste ju vara okej. Här är stadshuset. Gå på lektion i karisma kan man göra. Inled en karriär inom politiken. Är det inte på stadshuset man gör sånt här? Nu är det så här, jag har inte aktiverat alla mina... Nej, man kanske inte kan göra det här. Jag har inte aktiverat alla mina expansioner. För att det står så här... Jag kommer ihåg att anledningen till att jag ville sluta spela Sims 3 var för att... Det kraschade hela tiden! Och... Det står... Vad köp ett nytt föremål. Han vill ha en gungstol. Ja, naturligtvis. Och det står när man startar spelet att för den bästa spelupplevelsen aktivera bara några expansioner i taget. För annars kraschar det. För att de typ kraschar med varandra. För att, alltså, för att Sims 3 var inte det bästa Sims. Sims 2, jättebra. Sims 3... Alltså egentligen, eller det finns så många funktioner som jag älskar, men det kraschar hela tiden. Så jag gillar funktionerna, inte att det kraschar. Sims 4 är ju bättre men faktiskt. Jag hoppas det kommer bli jättebra med season snart. Okej, hint hint. I alla fall, lära sig trädgårdsfärdigheten. Lära sig färdigheten trädgårdsarbete. Din sim vill lära sig något nytt för att berika och upplysa. Låt din sim ta en intressant lektion i stan och kanske lära sig någon färdighet. Okej. Han vill köpa en tomat. Jaha. Kan köpas i snabbköpets grönsaksavdelning och planteras hemma. Det var ju bra. Okej. Men det verkar ju som att den här familjen är ganska intresserad av att åka in på stan. Kan man trycka M i det här spelet också? Ja, det kunde man. Jag har aldrig gjort det. Jag lärde mig det i Sims 4. Så var det med det. Nu ska vi se. Han vill ju åka hit någonstans. Snabbköpet, vad är det då här? Nytt och fräscht snabbköp. Oj, stod det förresten? Nytt och fräscht snabbköp. Ja, det stod ingenting speciellt. Åh, här är det ju redan. Här är det gratis grönsaker. De kan vi ta. Skörda. Men hallå, kan man liksom så här, åk hit med familjen. Gå hit med familjen. Så. Gå dit. Så får vi titta. Nu tar de säkert en taxi. Och i nybörjarutmaningen så, alltså jag tror det finns någon mod eller någon hack eller någonting som gör att man inte kan åka bil eller någonting. Men det har aldrig jag hittat. Så jag skrev så här, ni får blunda när de åker taxi. Men här finns det ju typ som en väg och det är inte meningen att det ska föreställa att det är helt ociviliserat. Så det är okej att de åker taxi tycker jag. Sen är ju frågan om man ska dra pengar nu, men nej, det är gratis att åka taxi. Jag vet inte, jag orkar inte hålla på med sånt där. Jag kommer inte ihåg, kolla vilken mysig värld. Alltså, för det första att det inte är asfaltsvägar, I love it. Och så försöker jag alltid så här styra med bilen. Det går inte så här jättebra alltid. Vad pratade jag om? Jag har ingen aning. Men
Ja, vad vill han nu då? Umgås med en övernaturlig varelse. Ja, för jag kan inte låta bli att ha så älvor och grejer i mitt spel. För det är fint. För jag tycker om det. Okej, skörda. Och han vill också prata med växten. Så vad vill Evelina göra nu för tiden? Hon vill ju få tag på ett elixir. Vad får man tag på dem då? Det finns ett speciellt elixir som din sim inte kan sluta tänka på. Din sim måste få tag på det för att känna sig nöjd. Jaha. Men hur? Ja, hon får väl ha det där. Men hon vill ju springa iväg medan mannen här skördar lite. Så vill ju hon springa iväg och ta en lektion i matlagning. Och det gör man väl på restaurangen, eller? Såg inte jag en sån där här kanske. Gå på lektion i matlagning för 400 simoleons. Alltså, de här har ju inga problem att spendera pengar, verkar det som. Han vill lära sig färdigheten trädgårdsarbete, så lär dig. Kommer han skörda alla nu, eller måste jag trycka? Nej, han fortsätter. Det var ju trevligt. Just det, nu är ju vad heter det? Handlingarna. Alltså, varför är det så svårt med det ordet? Jag bara actions. De är här uppe nu. I Sims 4 så är de ju här. Ja, de har alltid varit här uppe i Sims 1, Sims 2 och Sims 3. Men i Sims 4 så skulle vi ju minsann vara speciella. Och det kanske är bättre, jag vet inte. Who knows? Kasper Mörk skördade just en potatisranka. Skörden finns i katalogen som tillhör Kasper Mörk. Ja, vi kommer få vara tvungna att skapa oss ett litet trädgårdsland där hemma. Vad gör sonen när han sprungit iväg? Han tittar. Vad heter han nu då? Alvar heter han. Jag slumpade fram de här namnen. Men jag tycker att de blev ganska bra. Alltså, jag slumpade ju tills jag var nöjd. Ja, jag vet inte vad. Han vill leka tagare med Evelina. Lära sig färdigheten målning. Aha. Och jag vill skaffa ett nytt föremål. Nämligen ett staffli. Och umgås med en övernaturlig överlevelse. Övernaturlig varelse. Ja, alltså. Som vanligt så är jag uppe för tidigt för mitt eget bästa. Så. Hej Konia. Det här är den vanliga restaurangen, tror jag. Det gör ingenting. Du. Men vad köper man ett staffli då? Ja, det kanske man bara köper hemma ju. Så vill han leka tagare med Evelina. Hon får väl bli färdig då. Speeda på det här lite grann. Gunnar, vad heter han? Kasper. Jag får döpa om han till Gunnar om jag tror att det var en människa. Det är inte så mycket folk i den här bygden. Jag kommer inte ihåg om folk flyttar in automatiskt eller sådär. Jag kommer inte ihåg någonting. Vi får väl ordna lite grannar åt dem sen. Vad ska du springa nu då? Ja, nu leker de. Ja. Så vill han också köpa ett nytt föremål som ett lekbord. Om du inte har något är det därför du behöver det. Dem sim vill ha något nytt. Vad är det här för en... Ja, just det här är vad man inte gillar med Sims. Men... Hallå. Det går inte för sig. Seriöst. Är det på alternativ jag ställer in sånt där? Högdetaljerade tomter. Alltså, det här ska vara högdetaljerat. Men, ja, sådär. Det ser lite bättre. Jag tycker åtminstone att tomten bredvid ska vara högdetaljerad liksom. Det är okej om det är där borta. Men, ja. Man vill inte springa runt på en massa konstiga texturer liksom. Ska vi ta hand om det här också, eller? Nej, det behöver vi inte göra. Det är någon annans mobiltelefon. Jaha. Men okej, nu har vi ju lite frön och sånt där. Så att jag tycker att vi åker hem igen. Shift enter skulle man kunna trycka tydligen. Och så får vi åka hem hit med, ta med sonen. Vi kan inte bara lämna honom var som helst i stan. Han får hänka på liksom. Sådär. Evelina får komma hem när hon är färdig med sin lektion, tänkte jag. Så vi gör så där. Kommer hon hem då? Nej. Var är hon? Jaha. Nej, hon är också på väg hem. Ja, okej. Okay. Ja. Vad gör ni nu då? Gå hit med. Ja, just det. Ah. Jag vill hitta en massa frön, men...
de är inte så himla lätta att hitta. Och sen så vet jag inte. Åh, kolla en häst! Häst! Så här. Han är ju djurälskare. Han vill säkert klappa den. Åh, låt sniffa på handen. Får man det? Eller måste man så här titta på den först och bygga? Åh, kolla hästar! Fast den här hästen var ju lite märklig. Men åh, hej! Vill du bo med oss? Ja, det vill du. Det vill bo med oss. Ja, titta på min tillgivenhet. Mata med... Nej! Jo, den kan få lite druv. Ja, vad mycket fisk det fanns här. Som sagt, länken till den här världen har jag faktiskt satt i beskrivningen. Så den kan ni gå och tanka när ni vill. Så, så kanske inte står då. Var ska du gå, hästen? Hallå? Nu vill han bli vän med en vild häst. Ja, vi tar bort den där. Så. Oh, han vill titta på vildhästen. Jag bara tar bort alla andra önskningar. Men hästen. Måste det vara precis den här vildhästen? Eller går det bra med vilken som helst? Oj, vad du springer in. Ja. Oh. Kasper är ute och jagar häst. Visst kan man, så här, om man blir tillräckligt bra kompis med, så kan man flytta in. Jag tror det. Klappa vild häst. Klappa. Smick nacken. Det kanske ni inte vill. För det tror jag är ganska svårt. Men man ska titta på den. Då får man, då blir man kompis med dem. Var är kompis här? De är inte kompisar alls. Tillgivenhet. Låt sniffa på handen. Vill han inte ha våra druvor, eller? Jag tror inte det. Men det där brukar väl funka, tror jag. När han är så här tillgiven. Eller så här djurälskare. Djubnasti! Och där borta finns det minsann en fågel! Bli vän med kardinal. Så, ja, blir det. Det är bra grejer. En ståtlig kuse. Den första hästen vi såg i det här spelet. Inte du vacker, men du... Eller ja, alltså... Vem bestämmer vem som, vad som är vackert, liksom? Men den här är ju väldigt konstig kroppsform, tycker jag. Det är hur mycket honung som helst i mitt te. Jag tyckte jag bara tog en sked, liksom. Men... Och jag tittade på Matgeek och det, han sa att jag gjorde helt rätt i att köpa honung som var från Västerås och inte köpa ekologisk honung från Bulgarien. För vi behöver bin här. Faktiskt. Men hur går det, Kasper? Här, alltså, här är någon form av så, trädodling. Det tycker jag är fint. Fast det, kan det vara... Åh, oh, en till häst! Men nu är vi upptagna med en annan häst. Såg den här först. Vildhäst. Oj, vad händer nu? Kasper har fångat en kardinal. Just denna liten fågel. Just denna liten fågel är ovanlig bland arter i sin underklass. Ja, okej. Kasper Mörk fångade just en fågel. Han kommer alltid att minnas det oupphörliga kraxandet, klösandet och fjädrarna som yrde överallt när fågeln äntligen var fast. Men han, jag sa att du skulle bli vän med den, inte liksom kväva en fågel i din ficka. Vilket antagligen, det är inte här han har den. Här. Här har han en fågel i fickan. Det är logiskt. Ja, just det. Jag har ju sett dokumentären om hur de gjorde den här Planet 9 from Outer Space. Han regissören har ju tydligen galen. Alltså, jag rekommenderar att verkligen titta. Åh, kolla fram! Titta på den filmen. Om den filmen. Alltså, kolla på dokumentären om hur de gjorde den. Och sen titta på filmen. Det är en upplevelse. Kolla, en glassbil. Alvar, har du sett att det finns glass här? Gå och köp glass. Så.
Jag vet inte vad han gör, men det var tydligen viktigt att han skulle köpa gräs. Och vi stör den här stackars hästen. Jag vet inte om vi kommer komma framåt. Vi måste ju plantera våra grödor liksom. Men jag känner att vi verkligen behöver den här hästen. Så han får väl fortsätta titta på den och så här. Fick du någon glass eller? Nej. Eller? Va? Var tog glassen vägen? Det är sommar, det är 7 dagar kvar till höst. Vad händer med våra grödor ifall det blir höst? Ja, vem vet. Banuge! Det kan ju vara så här att de här två inte är så här kompatibla eller någonting, jag vet inte. Den kanske kommer tillbaka, den verkar ju bo här, vi kan ju kolla på den här också. Ifall att den också kommer tillbaka, inte vet jag. Ja, de har fått en tidning. Vad kan man göra i tidningen? Åh, man kan göra så mycket med tidningen. Jag saknar tidningarna faktiskt. Fast i verkligheten så läser jag ju aldrig tidningar, bara slänger dem. Åh, vad vill han ha? Han vill ju ha... Det ska vara 2 pinnar på den här tycker jag. Är han en cola, isglass, glastrutsperson? Vi tar en glastrut. Det blir bra. Köp saker. Var är han ens? Ja, glassbilen åkte liksom iväg så ungen fick ju springa efter då. Vad fint. Yay! En glass. Kolla, det är lite sent. Klockan är 8 på kvällen. Du kanske borde ta och gå hem faktiskt. Men det är klart, killen ska ha en glass liksom. Ja. Alla åker taxi runt omkring. Det är tur att jag inte drar pengar när de åker taxi. För att... Men nu är det ju fullt med hästar här. Vad är det här för någonting nu då? Dingla häst. Titta på enhörning. Kolla. It's a unicorn. Alltså Kasper, du är distraherad känner jag. Just det, han åkte och tog de där fröna kanske. Och sen måste han säkert lära sig att fiska också så att han kan... för att alla vet ju att om man vill ha riktigt bra grönsaker så lägger man fisk i krukan. Ja, kanske inte på riktigt. Jag vet inte riktigt. Jag brukar inte göra det. Men kanske fiskpulver. Jag har inte provat det heller. Yeah. Ja, okej, okay, men vi får ju, hur gör man med de här? Ska man plantera? Plantering får bara ske på hemmatomten. Ja, är vi inte hemma ungefär? Visa min hemmatomt där. Var kan vi plantera dem? Här på baksidan tänkte jag, kanske. Jaha, plantera alla, kan jag bara göra så här? Va? Det var ju typ superkonstigt. Jaha. Här, det här ser väl ut som ett litet land, eller? Så. Kasper måste ha färdighetsnivå 5 i trädgårdsarbete för att plantera potatis. Lök då? Nej. Livsfrukt. Men det är ju faktiskt fusk. Men var har du fått den ifrån, kär du? Gödselstyrka enastående. Jaha, okej. Okay. Men de här då? De här kan vi plantera. Det blir bra. Jag tänkte jag gör en rad med varje. För att i Sims 3 så kommer man ju behöva ta de bra frukterna som man skördar. Och plantera dem för att plantorna ska bli bättre, typ. Har jag för mig. Varför går jag inte trycka på den här nu då? Känt ovanligt frö. Okej. Okay. Vad gör du, Kasper? Han är ute och springer efter en häst såklart. Eftersom jag har sagt att det är viktigt att springa efter hästar. Vad långt det var till hästen. Där var den. De har gått ner till stranden. Vad mysigt.
Nej, jag får sätta mig ner. Hallå? Hallå där uppe. Oj, hjälp. Jag ska inte välta mitt bord. Jag tror att det är en dålig idé att göra det. Bordet får komma ner till mig. Alltså, jag älskar att ha ståbord. Jag borde verkligen fråga min chef om inte jag kan få ha det på jobbet. Men jag har inte... Där var det också frön. Det är frön här. Stackars Kasper liksom. Han kommer ju aldrig få komma någon vart när jag ska hålla på så här. Nu är han ju typ så här hungrig också. Väldigt hungrig står det till och med. Vad har vi våra behov? Där är behov. Oj då. Och här ligger det lök på marken. Nu är det berg så här att jag inte bara kan dra in det här för att det... Så då måste han så här göra allt det här och sen komma tillbaka och plocka upp det. Då får det bara ligga lök där. Jag orkar faktiskt inte. Man ska ju titta på den här enhörningen här nu då. Oh. Där är den. Dingla häst. Sen fattar inte jag varför den här inte alltid expanderade hela vägen. För det tycker jag den ska vara. Dricka te är helt nödvändigt, by the way. Jag mår lite si och sådär, gör jag. Så vi får se hur länge jag orkar, men så länge det är kul så orkar man ju. Bor inte du där, Kasper? Ja, nej, han ska inte dit. Nej, han ska ju iväg och plocka upp saker. Och sen ska han hem. Nu ligger det liksom frön lite här och var. Men vi kan inte plocka upp alla frön. Det går inte. Då har vi inget att göra sen. Men vad ska jag göra med den där fågeln förresten? Hur funkar det? Ska man köpa någon himla bur eller något? Köpläge. Han vill ju köpa en gungstol, han. Oj, oj, oj. Just det, det är så här matsal. Vad har man gungstolar då? Jag vet inte, här kanske. Professorns gungstol eller slappargungan. Vi tar en slappargunga. Det ska vi ha. Här kan vi ha en gungstol. Det blir jättefint. Staffli behövde vi, va? Det var viktigt. Vad har vi dem då? Åh, herregud. Jag vet inte vad man har stafflier. Man kan inte söka här. Sökfunktionen, var är du? Jag kommer ihåg att jag hade problem att hitta alla gånger. Underhållning. Hobby, ja, just det. Jag kommer ihåg min son att jag inte tyckte att det var så lätt. Och jag kommer ihåg att jag har varit väldigt glad när de... Vi har dem i hans rum här. Det finns två sängar. Betyder det att han ska ha ett syskon? Nej. Men vänta lite. Då kan vi ju sälja hans ena säng där. Det här blir jättebra. Vänta. Så. Jag kommer ihåg att jag blev jätteglad över sökfunktionen i Sims 4. Vad står det här nu då? Han såg en enhörning. Jajamän, det var jättebra. Så det är ju bra att det faktiskt blir bättre. Vad är det här? Låt dingla häst sniffa på din hand. Ja, men enhörnen kommer försvinna snart. Leka med en fågel. Ja, just det. Fågelbur. Behöver en fågel eller? Oj, vad glad han är. Han är så lycklig. Oj, vi behöver 5000 poäng för att köpa någonting. Var det så det var? Okej. Ge namn åt... Nämen. Surre. Okej. Men, alltså, det måste ju finnas att man kan köpa en bur till den. Eller? Åh. Vet inte ni vart man köper burar åt fåglar? Förvaring. Ja.
Just det, så var man alltid tvungen att kolla ifall någonting var gratis, för ibland var det det. Varför är den här röd för? Och då var man tvungen att köpa det och passa på. Här verkar det ju inte alls finnas några burar. Vad har vi dem då? Ja, här kanske. Djurnödvändigheter kanske. Hallå? Ja, ah, vi kan köpa ett fågelträd. Eller en fågelbur. Eller en underjordisk simuleringsverktyg. Fågelbur ska vi ha. Så. Då ska vi ha den här kardinalen någonstans. Kan vi? Nej, det går inte. Kan man, får man ha fåglar utomhus? Är det okej för fågeln alltså? Kommer den må bra av det? Vi hoppas. Vi hoppas den mår bra. Stoppa undan surre. Så. Och sen skulle ju du plantera, hade jag ju tänkt mig. Ja, just det, fast han var ju så himla hungrig. Oj, jaha, okej. Så att det kanske är bra ifall han tar äter först. Oj, och sover. Ja. Eller så är det jag som spelar. Och när jag spelar så spelar jag tills folk ramlar ihop. För att det är tydligen så jag gör. Så att det är sen gammalt. Nu kan han inte plantera någonting här. Alrunefrö. Men det här borde vi plantera. Ja, precis. Varför gör du inte som jag säger, Kasper? Hallå? Jaha, då slut. Vad är detta? Det är tydligen inte så lätt som man skulle kunna tro. Vad gör han? Varför gör han inte det jag säger? Det är simpelt för trött för att göra det. Men sov först då. Herregud, ska det vara så svårt att sova? Ni har ju träd i huset. Hallå? Det gillar jag inte. Det är träd som inkräktar på vårt hus. Hallå? Åh, går precis inte att flytta på det heller för att det hör inte till tomten. Okej. Ja, men då får det väl vara träd i huset då. Vad ska man göra egentligen? Åh, och så den här väntan på att de ska vakna. Det har vi ju i Sims 4 också. Såklart. Men nu är det 6 dagar kvar till hösten. Så de får skynda sig. Ja, har ni matat då, den här stackaren? Då? Nej. Fyll på mat åt surre. Gör det. Så, han sover fortfarande. Är det någon som är vaken? Hallå? Den lilla pojken är vaken. Nej, han är inte vaken. Men han är ju ganska pigg. Han skulle ju kunna få öva på en stor målning. Och vad gör du? Hon vill gå på sommarfestivalen. Och få tag på ett elixir fortfarande. Och sen hungrig. Kan jag trycka här? Nej, det kunde jag inte. Det var ju tråkigt. Nej, oj, hallå där. Ja, hon går och sköter det där själv. Skolbussen hämtar Alvar om ungefär en timme. Ja, men då kanske det är bra om du gör det i ordning för skolan genom att bli inspirerad. Men just det, de har inga känslor. Ha ett vattenballongskrig. Det kan han göra. Det hinner du inte för skolan. Men här görs det frukost. Gör du frukost bara till dig nu, eller? Evelina har egenskaper. Hon är också familjeinriktad. Sen eftersom hon är tänkt att hon ska springa runt där och sköta hushållet som en riktig traditionell bondmora. Vad vill hon göra? Hon diskar i disken. Så är hon prydlig. Din sim städar alltid upp efter sig. Din sim har faktiskt kul under städningen. Och sakerna blir renare än normalt. Din sim kan städa även på dåligt humör. Och så har hon kockbegåvning eftersom det är hon som ska laga all mat, hade jag tänkt. Oj, sommarfestivalen har kommit till stan. Samla dina vänner för långa fartfyllda dagar under den heta solen. Kom hungriga och stoppa i dig varm korv och slushstrutar.
Sen gör du dig redo att bränna kalorier i skridskorinken. Eller spelar en fotbollsmatch. Du kanske bara vill få en spraysolbränna och slappa medan fyrverkerierna fyller natthimlen. Vad du än väljer får du garanterat jättetrevligt. Och post, tydligen. Så pojken här ska ju gå till skolan. Du får ju sluta måla när du ska gå till skolan. Alltså jag vet att du var mitt inne i det, men du kan ju liksom sluta nu. Tjufs. Just det, jag har ägnat typ noll uppmärksamhet om vad han har för kläder på sig. Men han vill tydligen ha en stor manik. Så det är... Vad heter det såna här? Bulldozer kanske? Eller? Ja. Ah. Det kan ju heta lite ett och annat. Vad bra det går för mig. Kasper har tydligen örhängen. Simmen jag utgick ifrån när jag gjorde Kasper. Jag började med Kasper. Och sen gjorde jag en relativt framslumpad fru åt honom. Och sen så gjorde jag liksom en genetisk son. Så... Så ligger det till. Och Simon jag utgick ifrån när jag gjorde Kasper. Han hade tuppkam och sådana här örhängen. Men alltså jag vet ju inte ifall de... Har ni några inkomster, folk? Vad ska du göra? Jaha, okay. Druvor pannkakor minsann. Det var väl inte så dumt. Är han hungrig? Ja, han är hungrig. Bra. Är hon också hungrig eller? Nej, hon är definitivt inte hungrig. Då tar han tallrik bara. Alvar Mörk gick just till sin första dag i skolan. Han kommer alltid att minnas de nya läskiga lärarna, de nya spännande vännerna och traven med nya böcker. Ja, okej. Hur länge ska du sova? Här sitter hon och chillar. Gå och hämta posten eller någonting. Hämta det. Betala räkning. Så, skicka en present till en kompis. Jag vet inte om jag har några kompisar. Alltså, så här är det. Att Sims 3 införde ju något sådär kompissystem eller sådär. Men typ, det är inte så många som jag känner som spelar Sims 3. Så vad jag har gjort, jag har typ lagt till alla som har velat bli vän med mig. Typ någonsin, tror jag. Men sen så tar de väl bort mig. Och kolla, jag har ju vänner. Så jag vet ju inte vilka de här är på riktigt. Men jaha. Här är det någon som har en häst. Asa kappatappata. Ja, okej. Okay. Kan man inte ta flera stycken i taget? Nej, det går inte. Sök. Välj present. Du kan skicka max 5% per dag. Du har skickat 0 hittills idag. Jaha, okej. Okay. Väl den här presenten har skickat ett överraskningspaket. Ja, det blir säkert jättebra. Så. Varsågod. Jag vet ju inte ens vilket land människan kommer ifrån. Är du säker på att du vill skicka? Ja. Grattis, din present har skickats. Hurra! Jag brukar göra sånt där. Och sen ibland så får man presenter. Det är ju trevligt. Men nu vet jag ju inte om de här spelar Sims längre liksom. Går du att städa nu eller? Återvinn. Oj, vilken fin gungstol jag köpte. Den var ju tjusig. Här ska man sitta och titta ut över landskapet, höll jag på att säga. Det är väl mer som att man tittar på grannen. Bor det någon här eller? Alltså flyttar folk in automatiskt eller måste jag... Det kanske går att ställa in på något sätt. Här någonstans. Aktivera historieutveckling. Låt grannar flytta in och ut. Gifta sig, bli befordrade och på annat sätt utvecklas i livet. Håller din stad balanserad vid liv och intressant under en längre tid. Rekommenderad inställning aktiverad. Ja, varför har de inte den i Sims 4? Men det gör ingenting. För vi har MC Command Center som är så fantastisk. Och han finns ju på Patreon. Och jag tycker verkligen att om ni använder och uppskattar MC Command Center, gå till Patreon. Ge varje $3 i månaden. Så får man ju
tillgång till nya versioner tidigare. Alltså, jag tycker det är så värt det, för att alltså, det är inte lite tid som man måste lägga ner för att skapa sånt där, tror jag. Jag har inte skapat sånt själv, men om jag skulle skapa ett så skulle det säkert ta hela dagen. Varje gång jag gjorde en uppdatering. Så att, att han, alltså jag är så glad att, och sen så är jag lite irriterad på mig själv att jag bara utgår från att det är en han, men jag tycker att hans avatar ser hannig ut. Men så att jag är väldigt tacksam för att han gör det och att han fortsätter att göra det, så att vi alltid har det här fantastiska liksom komplementet i spelet. För att utan MC Command Center och det här story progressing chosen, så skulle ju Sims 4 inte alls vara lika kul. Så att ja, jag tycker att man ska ge lite pengar till dem man verkligen uppskattar och är glad över att de finns. Så jag skulle önska att Urban Sims också fanns på Patreon, men det gör den inte, så det, jag vet inte. Nu är glassbilen här igen. Mm. Men pojken är väl i skolan? Ja, han gör en normal insats, du. Jag tycker... Jaha, jag tänkte att han skulle skaffa vänner, men det går tydligen inte. Han behöver inte bli jättebra i skolan, ta det lugnt. Han kan ju slöja ju, så. Så att han mår bra när han kommer hem igen. För att, ja, han kan ju tjäna pengar till familjen genom att måla tavlor. Det blir jättebra. Så kommer vi ha råd att flytta till den där tomten till slut. Kolla vädret. Det måste vi göra. Men ät den där! Tifalur! Nej, det gick tydligen inte. Men om vi lägger den här istället då? Nej, då fanns det inga interaktioner tillgängliga. Vad är det här? Är den gammal eller? Varför är allting krångligt? Kolla vädret. De har inget matbord. Nej, men det behövs inte. Hon gillar tydligen att sitta i den här fåtöljen. Jag är lite så här, jag gillar att bara styra ensin. Och de andra får liksom bara haka på. Jag tänkte nästan ta bort Evelina först. För att jag ville bara ha en man och hans son som skulle ha bondgård, men hon fick vara med. Just det, och sen ett tag så tänkte jag döda den. Men sen så tyckte jag att hon verkade så sympatisk, så jag ville inte göra det. Han är ju skitig. Oj, det är verkligen soligt och bra väder. Men varför kan jag inte trycka här nu då? Måste jag göra manuellt? Hallå? Ja, och så kan du gå och kissa. Och sen så kan vi göra ett nytt försök. Har han matat den här stackaren? Ja, det har han. Matskålen är redan full. Det var bra. Ska vi se. Plantera tomaterna. Så här. Jag vill ha dem planterade i snygga rader här. Sture höll jag på att säga. Han heter inte Sture. Ah, det har varit fel. Kan jag flytta på den där? Jag vill inte ha den där. Nej. Ah, jag tror att man kan flytta på dem sen. Hoppas jag. Ah, just det. Kolla! Man kan ju trycka en 4. Och så snabbspolar den tills han är färdig. Gud som jag saknar det. Kolla, nu regnar det ju. Det stod ju i tidningen att det skulle vara fint väder. Vad är det här? Det är ju hagel. Vad knasigt. Det är inte så bra. 28 grader varmt är det i alla fall. Och haglar. Va? 6 dagar kvar till höst. Fortfarande. Det ändrar sig liksom inte speciellt snabbt det. Som tur är. Han vill också gå till sommarfestivalen. Men då tycker jag att han tar och leker med den här. Lek med Surre. Och nu vill han också få tag på ett elixir. Måste vi kasta? Nej, just det. För i Sims 4 är det logiskt att man tar ju och vattnar sina växter direkt efter.
Men i Sims 3 så kan man kasta dem direkt efter man har planterat dem. Kasper har gröna fingrar, vilket betyder att han lär sig trädgårdsfärdigheten snabbare än andra simmar. Håll markören över en egenskap på simologipanelen som får upp fler fördelar. Men om det ska hagla så vill inte alls jag gå till någon himla festival. Det är inget kul. Nu sover fågeln. Teja. Barnet är hemma. Vad vill du göra? Han vill fånga en insekt. Vill lära sig färdighet målning. Det är ju jättebra tid att måla när det är så otrevligt väder. Men kolla, kolla att vi har väder. Alltså, kolla. Kolla. Är inte det här beautiful? Alltså, jag tycker det är så fint med väder. Det är ju really miss it. Men alltså, varför sitter jag och säger att jag saknar det här spelet? Jag har ju det här spelet. Jag kan ju spela det här spelet, även fast vi har ett annat spel också. Jo. Men om det slutar, ska du höra på så här? Jag vill inte gå till någon himla sommarfestival medan det regnar. Vad är det för dag då? Det är måndag. Ah. Hur mår de här? Kvalitet, bra. Bra, bra. Han kan verkligen inte plantera något av det här. Nej, de här kan han ju plantera. Alrunor, det är bra grejer. Det behöver vi ha. Här startar vi vår lilla farm. Jag måste kolla om man kan köpa så här chicken coop och sånt där. För att jag tycker så här, medan vi håller på att spara ihop pengar så kanske det inte är så bra att skaffa massa djur eller Washington bås. Med detta. Nej. Ja. Jag letar efter att jag vill att han ska köpa en ko och så här, men jag vet inte var de finns. Är det underhållning eller? Jag vet inte om jag har dem. Det är det som är problemet. Och så det vanliga letandet. Är någonting av detta gratis? Jag kollar bara på hur många simpoints det är. Jag har några simpoints, men ja, vem vet. Fotbollsmål. Det lär ju vara utomhusgrejer. Vad är det här? Ja, just det, man kan ha bilar i det här ju. Det hade jag glömt. Man kan köpa en cykel åt killen. Men jag tycker inte vi ska väl inte så här spendera så mycket i onödan. I don't know. Var kan man bara köpa en koplanta hejvilt? Nej. Men är det så att jag ska googla mig fram till hur man gör eller hushåll utomhusmatlagning? Där kanske det finns en ko. Man äter ju kor. Vem vet. Oj. Så jag är så säker på att jag hade sånt där. Oj, här finns det ju samlingar också. Årstider. Aha, okej. Okay. En zi, vad är detta? En dinosauriestaty. Bästa ladedörren, två våningar. Ja. Jag får nog. Det kan ju vara så att jag har haft det, men så här, att det nog var något extra innehåll eller sådär. Men vi gör så här att jag
googlar det lite snabbt och sen kommer jag tillbaka. Om jag kommer ihåg vilken knapp man trycker på. Ja. Så här är det. Det är något specialt innehåll. Och jag har skaffat det tidigare. Men man måste ladda ner allting man äger igen. Varenda gång, hela tiden. För den alltså spelet kommer inte bara... Ja visst, du äger en massa innehåll. Vi tankar ner det. Utan man måste gå till hemsidan. Alltså, om ni ska ta betalt för innehåll så får ni ju faktiskt ge det till mig också sen. Tycker jag. Jag har kopierat min downloadskatalog från tidigare. Men... Alltså jag hade sparat lite olika så här downloadskatalog lite här var så här. Och jag visste inte vilken som var den rätta. Och så här, för att jag hade en katalog var det massor med nedladdat i. Och den hette inte Downloads. Och jag bara, men det är Downloads i den här katalogen. Men jag tror så här att jag hade... Ja, jag hade massa krascher och sådär. Så jag försökte liksom bli av med det. Anyways, Kasper är en familjeinriktad sim, vilket betyder att relationen med hans familjemedlemmar är väldigt viktiga för honom. Håll markören över en egenskap så får du upp fler fördelar. Ja, okej, okay, jättebra. Men jag såg just att det fanns en massa hästar här borta. Så de... Massa. Det är den här hästen igen. Titta på den där. Ta med dig paraplyet ut. Ja, oh, man kan ju köpa paraply har jag för mig. Men skit i det. För han vill ju fortfarande bli vän med den här. Och det... Det är ju lite otrevligt att det regnar. När man måste gå ut när man inte har något hår på huvudet heller. Stackaren. Men vad gör man? Jag vill att han ska skaffa sig en häst alldeles gratis. Det kan vi ju göra. Vi kan ju fånga hästar. Oj, en till häst. En ny. Vi kan fånga hästar och sen kan vi sälja dem. Det är väl jättebra. Eller så kan vi göra som Lister här bara, I'm gonna have a cow and a sheep and breed horses. With horses and horses. Men, nej, jag tänkte bara att han kunde föda upp hästar lite på sidan. Men jag vill ju såklart skaffa den där kossan. Men han har inte plats för någon kossa nu, så det går inte ändå. Så att, det får bli nästa gång. Men nu har jag i alla fall öppnat sidorna i min lilla browser. Alvar Mörk lärde sig just grunderna i målning. Det var bra gjort, Alvar. Jag tycker att det här går lite trögt. Så här, det skulle antagligen gå mycket bättre ifall jag bara koncentrerade mig på en av hästarna och inte flera stycken. Så. Han målar här. Det blir ett jättefint hus, Alvar. Mhm. Jaha, hon sitter här och tittar på TV nu när Karn är ute och springer med hästarna. För han gillar inte teknik. Han gillar att springa ute i haglet och titta på vildhästar. Vad gör du? Jaha, där är den. Men den här, gud vad söt den var. Fin, fin häst. Tycker vi ska ha den här. Ge godbit. Fin häst. Vi bara byter häst mitt i. Det är inte så smart. Varför har de träns på sig på bilderna? De är ju vildhästar. Weirdness. Men kolla vad långsamt det här har rört sig. Jag tänker så att den här hästen kanske inte är så lätt att tämja, helt enkelt. Jag gillar att han bara, jag ska följa efter den här hästen. Jag bara, jag ringer på en taxi. Vad var det här? Här var det lite hundar. Ladyhund och labinahund. Är det någon som bor i det här huset? Besök Crusader-hushållet. Lester har gått ut till parken. Ja, det var trevligt för honom.
kan man säga. Hur går det, Kasper? Vad gör du för något? Hallå? Hästen står ju och sover. Taxi igen. Glo på en häst. Hästen sprang iväg. Lol. Vilket elände. Var det här jag tyckte var fin eller? Jag kommer inte ens ihåg. Ja, den här. Nej. Ja, den här var ju också fin. Eller var den här som jag tyckte vi skulle koncentrera oss på? Bara för den var fin. Får man relation med hästar medan man tittar på dem om de sover? Det undrar jag. Jag vet inte. Ja, idag. I'm playing Sims best of the franchise. Yes. Jag pratar inte ditt språk. Take the hint. Man kan väl... Det där är ju uppenbarligen spam. Alltså när man har en video eller en bloggpost eller någonting på svenska och man får kommentarer på engelska, då känner jag bara så här. Så känner jag bara så här att du kan inte möjligtvis kommentera på mitt innehåll om du inte kan språket, eller har Google translatat det jag säger. Vad mycket hästar det är här. Nowadays people play more of The Sims 4. Never played 4. But I did not like it. For me The Sims 4 was a setback. No world open and all incomplete. Ja, det är så varje gång man får ett nytt Sims. När Sims 3 kom så var det också ganska inkomplett. Liksom. Jag kommer inte ihåg varför vi tyckte att Sims 3 var bättre än Sims 2. Men det tyckte vi säkert, för det var det nya, liksom. Oh, Vivi, woo! Häst. Hej, häst. Men man kanske måste ha den här hästen vaken ifall det ska hjälpa att titta på den. Så är det säkert. Varför kan han bara titta på vildhäst nu? Han är lite hungrig, men det skiter jag i. Så, kör. Alltså jag tyckte faktiskt när Sims 4 kom så tyckte jag faktiskt att det var skitdåligt. Och alltså att det inte fanns de grejerna jag vill ha. Och att världen inte var öppen. Jag var jätteirriterad och frustrerad. Det fanns inget familjeträd. Och det har ju kommit tillbaka. Så... Jag bara kände att, vad har de gjort? Just det, och att det inte finns någon story progression. Ja, jag kommer från Sverige. Det är därför jag pratar svenska. Vad är det? Jag tycker det är så konstigt att jag får engelska kommentarer. Förstår du? Det är därför jag dissar dig lite. Om du nu förstår vad jag säger. Men... Nu när vi har haft Sims 4 ganska länge så känner jag att det är ett ganska bra spel. Ah, hästen springer ju iväg för oss. Hallå, vi måste... Jag tycker vi ska ha den här. Men shit vad det tar tid. Nu somnar hästen igen. Väck. Hallå. Oj, här är det något mausoleum. Ska jag få ett deltidsjobb? Utforska katakomber. Gör det, kanske hitta någonting trevligt. Min sambo, han brukar säga att han inte har så bra koncentrationsförmåga för att han håller på med någonting och sen bara, oh look a squirrel. Och jag kan känna att jag lider väl lite grann av det där också. Den här streamen blir jättelång och jag kommer inte att klippa i den sen. Kommer jag inte. Utan jag kommer bara lägga upp den nästan ungefär som den är. Jag kommer klippa lite. Jag klipper alltid lite. Okej? Okay? Om det är typ jättelånga tystnader så klipper jag bort dem. Eller så att jag har pausat. Ingen vill titta på det efterhand liksom. Hallå? Hur mycket fåglar det var här?
En otäck spökbild dyker upp ur skelettet framför din sim. Spökbilden kräver att din sim ger dig ett enda hårstrå. Annars! Ja, men varsågod. Vilket spöklik omgivning. Kasper Mörk besökte just en kyrkogård. Han kommer aldrig att glömma. Alltså, jag blev så himla störd på det här. Han kommer aldrig glömma. Stod alltid på allting hela tiden. Din sim kommer in i ett rum med en tunnel till vänster och en tunnel till höger. Jag tycker vi ska gå åt vänster. Kasper Mörk tycker att det är intressant att utforska katakomberna, men nu vill han gå hem. Det händer inget särskilt i den här grottan, men det gör inget. Det är bara en av sakerna man måste göra i livet, bara för att kunna säga att man har gjort det. Ja, så brukar jag också göra saker. Bara för att säga att jag kunna säga att jag har gjort det. Svamp! Kolla! Svamp, det är viktigt. Med svampar. Då kan du inte gå hem. Då får du plocka upp den här svampen först. Vad är det här? Och det här kan vi ju tjäna pengar på. Minns jag. Man kan ju sälja de här fröna och allt det som man inte kan plantera. Så kan man ju faktiskt göra. Här är det någonting också. Titta. Plocka ska vi göra såklart. Här går vi inte runt och tittar på blommor. Vi plockar upp blommorna. Nu började jag samla igen. Sånt gör jag. Så, men sen får han gå hem faktiskt. Alltså den här knappen. Ultrasnabb fart genom aktuell handling. Snabb knapp nummer 4 på numpaden. Det är så bra. Men gossen ska gå till skolan, gör han det? Japp. Bra, bra. Ta hand om dig själv lite. Oj, vad trött han vart. Det kanske är för att han har varit uppe hela natten och tittat på hästar. Vi kommer aldrig till den där sommarfestivalen. Åh nej. Och hon sitter bara och tittar på TV hela tiden. Ja, hon har väl inget annat att göra. De har så ett litet hem. Vi får bygga ett riktigt stort hem som hon kan... Hon ska inte fånga insekter. Men hon kan gå och plocka lite frön. Så här, ja, vi får bygga ett stort hem sen åt henne som hon kan ta hand om. Så hon har något att göra om dagarna. Stackars kvinna. Ska du fiska, kvinna? Det kanske du vill göra. Fånga 5 fiskar. När den ena sover får man jobba med den andra liksom. Kanske att det är dags att... Oj, hallå, var det... Vad var det? Alt, skift, enter, så var det. Visa hem, det var någonting så här. Visa mitt hem, skift, enter. Vi ska se om det är dags att ta hand om grönsakerna här på något sätt. Kasta. Varför vill de är så ivriga på att kasta sina grönsaker, det vill de inte göra. Inleda karriär inom kulinarisk. Nej, de får inte ha några arbeten. Men hon kan kyssa sin man, det får hon göra. Köp ett nytt föremål. Planteringskruka. Ja, okej. Vad har vi det då? Det kanske är här i. Kolla, de har ju liksom flyttat om. För att i Sims 4 så är det ju på utomhus så har det ju så aktiviteter så finns det en kruka. Men nu gör det inte det. Vad finns den då? Trädgårdsprydnader. 2 hinkar igen. Jaha. Okej. Okay. Men det här saknar i Sims 4. Kunna göra den här större, för det fattar jag inte varför man inte kan. Men var hittar den himla planteringskrukan då? Ah, det är säkert, det borde ju vara här kanske? Nej. Dekor. Här. Liten lerkluka. En liten lerkluka. Hello. Vi sätter den i köket. Det är bra med en kruka i köket. Så.
Där, åh vad glad de blev. Ja, du kanske vill plantera någonting i den då. Har han plockat upp ett äpple kanske? Nej, det går inte. Vad är det här? Röda vändelfrön. Nähä. Kan han så här... Kan hon plocka upp dem? Men man måste säkert ha massa... Oj, varför har hon sånt här? Ja, vem vet. Stormhatt, tomat, alruna. Nej, men det går inte att lägga den där i. Men hur gör man då? Kan jag inte plantera i den här? Jag förstår inte. Hallå? Ja, vem vet. Ja, ja, skit i det. Plocka 5 vildblommor. Det vill hon göra. Okej. Då måste vi ju först hitta vildblommorna. Här är det bara en massa insekter. Det vill vi inte plocka. Jag tror inte hon vill plocka insekter. Det känns inte som Evelinas forte. Frön. Men det är ju jättesvårt att hitta precis det man letar efter. Man hittar ju bara allt annat. Var kan det finnas vildblommor? Oj, här borta kanske. I vattnet, vem vet? Det saknar jag alltså i Sims 4. Man kan bada och ja. Fiska kan de ju göra, men alltså oj. Åka runt på vattnet så här. Sen hade jag för mig att jag hade köpt sån här Island Lifes tjosan, men det verkar jag inte ha gjort för jag hittade inte den i skåpet. Där var i alla fall en blomma. Den är ju på andra sidan stan typ, nej. Så sluta med det där fiskandet då. Tusenstjärna. Jaha. Vad är det här för? Alltså sånt där, det här fattar jag inte. Vad ska jag göra med de här? Det går inte att göra någonting med dem. Kan man vattna här då kanske? Nej. Och han sover. Så. Just de här grejerna, de ska man väl bara samla in och sälja. Jag kommer inte ihåg om det var värt att bara sälja dem direkt, jag tror det. Jag tror det är det man ska göra. Så här. Bara. Eller ska vi analysera den först? Vad kan det vara? Hon vill ju gå hem, hon är ju hungrig ju. Liten rymdsten, lodranit och en palasit. Ja, de var ju mer värda när man hade kollat på dem. Det var bra. Kan jag inte sälja dem här? Nej. Det gick inte för sig. Men vi får ju plantera typ allt vi orkar så att vi kan... Hur var det? Skulle man typ så här gå och sälja sakerna på marknaden sen? Eller hur var det med det egentligen? Så. Sen kan ju du... Var det någon som ställde undan de där pannkakorna eller? Ät rester. Druvor och pannkakor. Vad bra. Det var det. Men jag börjar känna så här att det kanske är läge att avsluta den här streamen nu. För jag har hållit på ett tag. Jag vet inte hur länge jag har hållit på. Ett tag liksom. Så att om ni gillar den här videon så får ni jättegärna tumma upp. Och skriva en kommentar. Och sådär. För att alltså jag vet att just nu så kan ni... skriva i chatten och det kommer synas på skärmen, så det är ju bra. Men om ni ser det här i efterhand när jag lagt upp den, så tumma upp,
Skriv en kommentar och glöm inte att prenumerera på mig ifall ni gillar mina videos. Och så får ni ha det så jättebra. Och sen nästa gång som vi träffar den här familjen, så antingen så kör jag att jag spelar in allt med de här, eller så spelar jag lite emellan tills det har hänt någonting intressant. Och sen kanske jag gör ett till avsnitt. Och om ni vill se mer avsnitt av denna bondfamilj som ska försöka klara sig i världen utan att ha riktiga jobb, höll jag på att säga. Så skriv gärna det i kommentarerna så att jag vet. Så får vi se om det blir mera. För jag tycker att det här var ganska roligt. Så jag hoppas faktiskt på att ni också tycker det. Ha det så bra så länge. Hejdå!